Du arbetar som präst i 13 år, stämmer det? Jag vill hjälpa er med den här utredningen. Ni vet inte vilka ni har att göra med. På vilket sätt skulle du kunna hjälpa oss med utredningen? Vad vet du om invokation? Åkallan av andar. Var försiktiga. Den som inte tror kan inte heller förstå. Folk är rädda för mörker. När folk är rädda, då gör de konstiga saker.